kommer iväg. Öppnar snabbt en bit ut i banan, gör tre vård Kronos. Här kommer även fem Alaska Kronos med där invändigt även ett Gangabay. Rändra spår 6 Heavenly May, 2 Diana Set. Som är på gång via tredje galoppkön hade vi för 11 Melby Harissa. 500 km tiden, den var 08,6. Fram utvändigt då, 2 Diana Set. 2 Diana Set, utvändigt 5 Alaska Kronos. Där i tredje 12 Gina med rassen 9 Don't Lose All Money. I ledaryggen 3 Ward Kronos på dennes utsida 6 Heavenly May. Ett välsamlat fält med 400 meter till mål. Längden nu för ledande 2 Diana Set. 2 Diana Set, andra 5 Alaska Kronos. Sedan är det en bra bit ner till övriga konkurrenter. På längder drygt där vid upploppets början. För ledande 2 Diana Set. 2 Diana Set med lucka till Alaska Kronos. Gina Meras. Det blir rent tränat i svensk trav också. Diana Set. Helt otroligt, två i rad. Jag vill inte börja tänka, det blir så sentimental på mina fickor. Jo, blir det. Nej, men alltså vilka tjejer på banan. Otroligt bra. Ja, vilken grej. 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi börjar med galopp för 5 Aitos Kronos. Öppnar allra snabbaste gör 6 Usain Tull. 6 Usain Tull. Galopp då även för 4 Ubiquarian Face. Följer som andra gör 1 Upset Face. Därefter 7 Brother Bill. Fjärde 3 Power. Med som femte 9 By the Book. Galopp även för 2 Marvelous 2. Upp till de första 5. 1 Upset Face. Broar följeringen. Bergan är på hopp. 500 km tiden 10,8. Upset Face Power om täten där, 2 varv till mål. 3 Power sent om sidor till ledningen, andra Ubiquarian Face på gång via tredje upp till 1500 med 3 Power i täten. 1500 km tiden, den är 13,7. De här är i mitten av svängen, 3 Power. Power för 1 Upset Face, 3 9 By the Book. Galoppade vi för Djokovic. Power up för här vid upploppets början. 3 Power för Upset Face By the Book. Här med en dryg hundring till mål. 3 Power Upset Face, Brother Bill längd ut i banan. 3 Power Upset Face, Brother Bill med dragfart. Men invändigt. Hästen är lite extra att först att han får kvala in, det var ju liksom tycker jag det viktigaste. Och sen att man också får vinna med han, att det är den lilla extra hästen som man säkert kommer att komma ihåg på ett speciellt sätt. Och krydda där med att vinna de här loppen, det blir nog magiskt.